Välkomna tillbaka. Vi befinner oss nu i mitten av mars. Vi står just nu nere i Svarte där jag och min fru håller på att bygga en obemannad livsmedelsbutik, en automat som vi ska sälja livsmedel i. Vi kommer även att sälja en hel del produkter ifrån gården, jordgubbar, skärk och annat. Och kommer att försöka leta efter lokala producenter som kan hjälpa oss att fylla butiken med godsaker. Jag ser väldigt mycket fram emot att Thomas ska komma på besök idag. Vi kommer att titta på vete, raps, lite vad vi har gjort hittills i fälten. Och vi kommer att lägga en plan här för vad som ska göras. Så häng med! Hej, jag heter Thomas och jag jobbar på BASF och jag jobbar med rådgivning till lantbrukare och till återförsäljare och jag jobbar ju med de här produkterna som vi säljer och hur man använder dem på bästa sätt. Nu är vi ute här hos André och det är första besöket jag är ute på här i år så att det ska bli spännande att se hur det ser ut i hans grödor, i raps och vete framförallt då. Och vi ska titta lite på de åtgärder som vi har planerat. Det är super. Här kommer liksom inte mycket som gror heller. Vi har ju haft ett par år med rätt så mycket försommartorka. Så nu i veten var vi ute rätt så tidigt här i början av mars. Och vi har faktiskt lagt 80 kilo igen redan nu i år. Och det är lite för att skulle det bli lite försommartorkt så har vi lite mer kväve ute här. Så att det är väl någonting vi har gjort att vi lägger en högre giva tidigare. Jag tycker att veten ser bra ut här. Den är grön och fin och en fin lyster, så vi är positiva. So far, so good. Här är ju vår plan att vi kommer att gå ut och köra en Broadway sen. Och det är väl lite tidpunkten på den när vi ska starta igång den som vi ska titta lite på. Och det är ju det som ligger som nästa här. Det som är extra fint här är att vi kan göra den här variabel giva. Så med hjälp av de här satellitkartorna så kan vi köra högre giva där det är kraftigare gröda och lite lägre giva där det är tunnare gröda. Nästa på tur det är den här Carix tillväxtreglering av rapsen. Men den, och där har vi en plan att vi ska göra den utifrån satellitdata på biomassa. Är det hybridrapsen här eller det var linje? Det är linje här så går vi in och sen så är det hybrid. Ja just det. Den första åtgärden som vi börjar med nu i rapsen här, det är ju tillväxtreglering. Och varför gör vi den då? Jo, det är ju för att vi vill korta ner rapsen lite och vi såg att rapsen är kraftig. Den har klarat vintern bra och vi har ett jättekraftigt bestånd. Och då är risken att den kommer upp och blir för hög och då kan den lägga sig och då tappar vi ju skörd. Och det är väldigt jobbigt att tröska den också. Så att därför lägger vi in den här behandlingen med Carix där tidigt. Och det är ju när rapsen är kanske 20-30 cm hög ungefär. Rapsfält kan ju vara nästan helt svarta på våren. Ja, för jag har ju sett att de har varit helt dött. Man tror inte det kommer någonting. Nej, och sen blir det ändå rätt så bra skörd faktiskt. Så att de är väldigt bra på att kompensera sig. Det har ju uppstått mycket orosmål med tanke på kriget i Ukraina. Dels med gödsel, kommer vi få tag i kem? Vad händer med personalen till jordgubbarna? Vi kommer att behöva 140 man till jordgubbsodlingen. Vi har 80 stycken från Polen som kommer och resten skulle vi haft från Ukraina. De vet vi inte ifall de kommer. Sen har vi även problematiken med foder till kycklingarna. Som det är just nu så är det så illa så att jag tror inte vi kommer att sätta in kycklingar nästa omgång här för att handeln kan inte acceptera foderprishöjningen som vi kommer att få. Och i mitt fall så kommer fodret att kosta 1 miljon mer per omgång och det är där inte riktigt utrymme till. Så till nästa gång vi ses så hoppas jag att vi definitivt har kommit igång med vårbruket. Woo! Det kommer bli nice. Och
att vi har lämnat kycklingar och förhoppningsvis får sätta in kycklingar. Jag hoppas även att vi får, eller har kommit igång, kanske till och med fräst bäddar till jordgubbarna. Och börjat koppla in droppbevattning, lägga plastlist. Jag hoppas även att våra tomatbutiker är i full drift, så jag kan visa er det. Så tack för att ni har tittat. Vi ses! BASF. We create chemistry.